Käre Protes, vad vill du få ut av ditt liv? Vilken väldigt intressant fråga. Jag har aldrig fått en sån fråga. Vill du kanske upprepa frågan? Ställ din fråga en gång till. Vad vill du helst få ut av ditt liv? Vad vill jag helst få ut av mitt liv? Ja, just det. Vilken väldigt intressant fråga. Jag har aldrig fått en sån fråga. Får nog grunna länge på frågan. Mitt liv Rosen vid Julias bröst, den vill jag gärna vara. Trädet som når till himlen, så stor ska jag bli en vacker dag. Jag ville vara en dikt som hon har läst, som hon rev och glömde bort. Vill hellre bli en kejsare över folk av hennes sort. En räcker bra för mig, en räcker inte långt. Tänk dig en natt, va? Med Julia. Besvarar hon din fråga, tar det minst en månad. Verona, jag tänker stanna. Milano! För gott. Jag tänker stanna där för gott. Verona, jag tänker aldrig. Milano! Svika dig. Ska få lära känna Verona, mig Julia. Milano! I världen finns bara en för mig, och henne vill jag ha. Ni har inte ens träffats vilken dag som helst, inte ens presenterat. Stämmer. Och Prudence, jag måste le. Jag kan inte alls hålla med. Bästa vänner sen vi var tre. Verona är på tok för smått. Milano, det har andra mått. Gud så skönt, jag reser för gott. Här i världen finns det väl minst en miljon. Och jag ska träffa, jag ska få träffa dem. Men vi känner